kom Jocke, jag ska visa dig en grej vad jag har gjort idag. Det var skitbra. När vi mjölkade kossorna idag så fick jag äran att ha SK, den sämsta kon. Vilket jag inte tyckte var jättekul eftersom man får svansen i ansiktet hela tiden. Och den brukar vara full med bajs och annat skit. Titta, jag gjorde lite så här änglar. Och sen bara, tjups. Titta. Ta-da. Jag var riktigt nöjd över mig själv. Där överlistade jag SK för en gångs skull. Fanny SK 1-0. På morgonen kan man inte göra så, för den är full i skit, den här svansen alltså. Då... Titta. Nästa morgon, då den här, den rinner skit och pissen i svansen. Ja, jag vet. Det är det som är säkert. Han är dyngsel. Man kanske får ta den med en trasa då. Du vill inte ta den på morgonen alltså. När Fanny delgav mig sin lösning då med svansen, glad i hågen och tyckte att ni har gjort något storartat här, så jag dissade faktiskt den. Och det kanske var också för att jag inte själv kom på den enkla idén att jag dissade den. Jag tror det kan vara det faktiskt. Den var nog jävligt bra. Bra att du utvecklar idéerna. Ja! Ska jag ta bort skit?